med kort jag också. Jag tycker att vi gör en riktigt bra första period. Den jag tycker att den bästa från vår sida idag. Det vi är det bättre laget. Sen tycker jag att Färjestad tar över i andra. Jag tycker vi inte riktigt på något vis är noggranna och tappar lite fart. Samtidigt som Färjestad också växlar upp lite, känns det som. Så att det är väl en kombination. Tredje perioden tycker jag att vi spelar ett stabilt och bra försvarsspel och vi krigar enormt mycket. Så att, ja, det är naturligtvis lite tråkigt att det som händer på slutet, för jag tycker att vi spelar bra i 5-6 också. Små marginaler naturligtvis, men styrkan då kommer tillbaka, så jätteskönt att vi får vinna på straffar. Har du något individuellt? Ja, jag tycker att Ollas är, vad heter det, vår bästa forward. Sen vill jag också plussa för Kalle Järnkrok, Honken naturligtvis, och även Mattias Ekholm tycker jag gör sin bästa match för säsongen hos oss. Nej, också en bra match. Ja, jag tycker det är en väldigt bra hockeymatch där ute, och det är väl lite som Tommy säger, att första perioden går väl kanske lite till deras fördel. Vi hamnar ju lite kletet på direkt med en utvisning då, och de får göra 1-0, så vi... Men sen tycker jag det är ganska jämnt, det kastas lite fram och tillbaka, och sen utan en ren slump så får de göra den här 2-0-mål. Men det är ju så målen går till. En duktig individuell prestation bryter in, kommer ifrån och tar in returen. Det är ju så målen kommer till. Så att, jag håller med om det. Fördel är Brynäs första. Men sen andra perioden så tycker jag vi styr och ställer ganska rejält där ute. Vi åker mycket bra skridskor och vinner närkamper och har enormt mycket chanser. Så att lite igen att vi har svårt att göra mål. Men vi kände väl att inför sista, att kunde vi fortsätta så skulle vi kunna utjämna till 2-2 där då. Men det kom ju väldigt sent då, så att, men det var ju skönt, för att vi hade slitit länge för det. Det är ju ett fint mål tycker jag då, ett skottpass utifrån Nygga ner på Hillings klubba som går in då. Honken var ju väldigt bra i mål, så att det räckte inte att skjuta på mål, utan tvungen att skjuta bredvid och sen styrning för att få in den. Men som totalt sett är vi väldigt nöjda. Sen straffarna är ju, det är lite lotteri. De gjorde ju fantastiskt fina straffar där. Både Silverberg och Ollas då. Så att det är inte mycket att säga om, men som helhet väldigt nöjd. Vi åker, spelar hockey högt tempo. Och det måste man ju om man ska vara med Brynäs i den form de är nu just nu. Så att, men jag tyckte vi bjöd upp till en riktigt, riktigt bra match. Individuellt, jag tycker hela laget ska hållas fram idag. Det är ingen som faller ur ramen, utan det är en laginsats som gör att vi är med idag. Tommy, det dröjde ett stund innan Järnkrok kom in på isen. Vad gjorde du på? Ja, nu är inte jag med. Ursäkta. Var han med från start? Liksom, det vilade den där kedjan i början, eller? Nej. Ingenting? Nej. Leif, om sista målen. Ni skapade ju väldigt mycket chanser på köften. Hur skönt var det att få in den till slut? Ja, det är givetvis. Det är, när det är så lite kvar så är det som en befrielse givetvis att få göra det här målet. Och, de var ganska tajta i 5-6-spelet, så vi kommer ju inte riktigt in där egentligen. Men sen kommer ju det här, och det är klart att vi hade ju försökt. Vi tog ut målvakten redan, jag tror det var en 2,5 minuter kvar, så det var en lång tid som de stredde, och det är tufft att strida 5-6. Det har vi själva varit med om sist hemma mot Växjö där de höll på att kvittera. Så att en fantastisk skön lättnad också på just det, så som det sker också. Tommy, hur ser du på Ollas lite mer? Det är hans bästa match i säsongen. Nej, jag tycker han alltid... Man vet vad man får med honom. Idag tycker jag liksom på något vis han var... Klä fram lite mer än vad han brukar göra. Men samtidigt så tycker jag att han har en hög lägsta nivå, om du förstår mig rätt. Jag tycker han alltid gör ett grymt arbete. Och jag tycker han tar väldigt kloka beslut. Och han växer för varje dag som går, skulle jag vilja påstå. En otroligt lojal spelare som... Och verkligen skönt att han fick sätta straffen där. Det var en väl värd. Jag tycker han är stark på puck. Han tar ett stort ansvar. Han var riktigt bra då. Serieseger som
Ja, vi har en uttalad målsättning, det vet ju alla, för det har det ju pratats om. Så att det är ju att gå för det hela vägen. Sen var vi placerar oss någonstans i serien, det är delmål i så fall. Men det är ingenting som vi pratar om nu, utan det är ju, varje match är ett delmål. Ja, det är att vinna SM-guld. Fler frågor? Då tackar vi våra tränare.